Tack Louise. Tack. Nu ska ni få träffa två personer som jag är oerhört imponerad över. Jag har fått följa dem tack vare att jag varit programledare i Biggest Loser. Och det är Karin och Jonas. De gjorde en fantastisk viktresa även om de inte vann tävlingen. Men framförallt har de också gjort en inre resa, vilket är kanske den tuffaste någonstans. Välkomna hit. Tackar. Vad härligt att se er. Jag blir alldeles lycklig. Men jag tänkte sen, nu har det ju gått ett tag sen ni var på slottet och sen finalen. Vad har varit svårast att etablera sig i vardagen, Jonas? Det är väl att hitta en balans med livet, träningen. Alltså hitta någonting som funkar i vardagen. Man ska jobba, man ska umgås med folk, men man måste ändå tänka hela tiden vad man ska äta. Alltså hur man ska träna, så det blir mycket att ta in när man inte har klarat innan. Det var ju en ganska tuff tid på slottet. Ni var ju fantastiska kämpar. Trodde väl inte riktigt i början att man skulle få det mentala att släppa. Vi hade lite diskussioner, du och jag, Jonas. Men, ja. men det kom inte så. Vi ska ta och titta på ett klipp innan vi pratar vidare om det. Mm. Hur är läget? Som skit. Jag jobbar på bra. Mycket bra. Jag är inte tillräckligt på. Vad fan, jag är 22 och åker inte det här ens. Det är pinsamt. Men alltså, man har inte kommit med här för att ge upp. Och när inte jag klarar det, då känner jag mig som ett misslyckande. Vad tror du det beror på? Att man blir nedtryckt hela tiden. Något som du har varit med om i barndomen? Jag har blivit mobbad hela mitt liv. Det känns så jävla pinsamt. Det är okej. Okay. Jonas, vad har hänt med den delen av dig som du faktiskt lyckades trycka hål på lite grann där? Oj, oj, oj. För det första, jag tycker om mig själv för första gången. Alltså jag kan föra mig bland folk och vara stolt över vem jag är. Liksom att jag behöver inte tänka liksom att fan, är det ett monster som går runt här? Jag kan känna mig stolt över hela min grej och mitt liv just nu. Och den du är också? Ja. Karin, vad säger du om det? Man vill inte... Men just den här känslan av att komma tillbaka till det som, om man tänker på vem du var innan du åkte dit och vem du är idag. Mm. Vad skulle du säga är den största skillnaden? Den största skillnaden som jag känner, det är att jag har en tro på mig själv att jag klarar av det. Jag vet att jag kan och jag vet att jag kan så mycket mer än vad jag någonsin har trott. Och sen har jag fått en helt annan mental inställning. Jag hade en tendens att tycka otroligt mycket synd om mig själv. Vad det gäller kost, vad det gäller livet. Och jag tyckte att det var så synd om mig att jag drabbades så hårt så fort jag åt någonting och gick upp så lätt i vikt. Och hela den där. Jag har slutat tycka synd om mig själv och börjat acceptera att det krävs en förändring. Och jag accepterar den och jag... lever med den nu. Mm. För du har ju också en tuff historia. Vi ska ta och titta på ett klipp där du berättar själv i Biggest Loser. Mm. Jag kan känna att varje kilo som försvinner så känns det som min själ rensas. Jag tror jag har insett att det jag varit med om när jag var liten med sexuella övergrepp har påverkat min vikt och mig väldigt mycket mer än vad jag har velat tro. Men allt skit man har varit med om, det känns som att jag rensar bort det också. Det känns ju som att ju mer fettet försvinner, desto renare blir jag. När man har varit utsatt för sexuella övergrepp så vill man inte vara attraktiv. För man vill inte vara med om de grejerna. Och då gör man sig själv ganska oattraktiv. När man gör den här resan så att jobba med sig själv när man kommer tillbaka, att det fysiska, det är ju träning och kost. Men hur har du jobbat med den mentala biten att hamna där du är nu? Jag har ju fortsatt och vågat inse
vad mina erfarenheter har bidragit till. Och det jobbar jag jättehårt med, att inte låta dem ta över makten över min kropp. För det var precis så jag kände i det här klippet, att jag insåg för första gången att allt jag skit man har varit med om har satt sig i kilon för att skydda min kropp från någonting som jag egentligen bara skadade min kropp totalt. Så det jobbar jag fortfarande med. Det jobbar jag. Jag känner att jag har kommit till en del i livet där det är en... Jag behöver inte längre... Jag känner ingen oro längre att hamna där jag var på grund av det. Utan nu är det jag som tar kommando över kroppen. Nu är det jag som bestämmer hur den ska se ut, och ingen annan bestämmer. Mm. Jonas, hur gör du för att kunna ta... Du pratar om att du har mobbat som barn och att du bygger upp dig själv mycket bättre idag. Och att du är stolt över dig själv idag. Men hur jobbar du mentalt för att ta och kanske bryta vissa mönster? Det handlar väl om kontroll. Alltså vill man göra någonting så måste man låta sig själv göra det. Och sen alltså prata om det. Det är en jättestor grej. Alltså få fram det liksom, att så här var det. Nu har det varit så, men vad ska jag kunna göra för att få ett mycket bättre liv? Och man måste titta framåt hela tiden. Det är väl framåt blicken ska vara liksom. Men ibland så kommer ju också det gamla kanske i fatten. Mm. Vad gör du då för att hantera de känslorna? Alltså tre djupa andetag i princip. Självklart, man kan ha sina dagar. Man kan vara jättearg, man kan vara jätteledsen. Men man måste bara acceptera det, så är det. Vi är inte mer än människor. Så det får vara som det är, och sen får man ju se hur kan jag göra det bättre nästa gång det kommer. Kan jag ta det på ett annat sätt? Kan jag bara le istället? Vad som liksom, att man gör någonting annorlunda, att man bryter. Men just det här också att när man kommer tillbaka efter sina resor, så är det ju en omgivningen är ju van att se er och att ni är på ett visst sätt. På vilket sätt har omgivningen stöttat er och kanske inte stöttat er? Alltså vissa kanske inte ens förstår. Hur har ni upplevt det, just vad det gäller för de personerna ni är? Jag personligen känner att jag har en enorm stöttning, speciellt från människor som jag inte ens känner. Och det är en sån fantastisk upplevelse att bli stannad på gatan, att bli på sociala medier, få så otroligt mycket kärlek, rent ut sagt. Det är den stora chocken, jag var inte beredd på det. Sen har jag väldigt mycket stöd från min man och från min familj och mina närmsta vänner. Det är det. Så att för mig har det bara varit positivt. Hur har det varit för dig, just där när man kanske inte ska gå ut med polarna och de förstår att man inte ska hänga med ut, så man har liksom en annan tankesinn idag? Det har ju varit blandat. När jag kom hem från slottet så fokuserade jag väldigt mycket på mig själv och körde mitt race liksom. Det kanske i andras ögon syntes som att jag inte ville vara med dem, men jag känner väl att nu måste jag tänka på mig själv för en gångs skull och bara göra min grej. Så det var mycket blandat, men jag har alltid haft ett jättestöd av min familj och de närmsta vännerna liksom. Men de som inte har varit så nära har inte riktigt förstått hur det ligger till, vad jag håller på med just nu. För jag vet till exempel i början av Biggest så var ju du ganska envis med att du tyckte att allting var ganska tråkigt. Och till bara några veckor senare så blev det en väldigt stor förändring. Vad var det för vilja du hade? Att vilja förändra, och vad ville du nå med det? För att du var så otroligt envis i början. Det var väl att den här trygghetszonen, det är svårt att bryta gamla mönster och hitta nya vägar. Men alltså några veckor in på slottet så fattade jag att det här funkar inte. Jag har så mycket mer att ta tag i än bara att gå ner i vikt och vinna ett pris. Det var så mycket mer som jag var tvungen att fixa innan jag kunde vinna någonting överhuvudtaget. Var det ändå skönt att få den insikten? Ja, det satt ju långt inne, men till slut så funkar det för mig med. Men... Ja, men hur ser ni på framtiden nu då? Alltså, jag tycker bara att det är så spännande allting, och jag tycker att just den kroppsliga resan man har gjort också, att man orkar så mycket, att man ställer upp i löptävlingar och gör saker som man aldrig någonsin, jag har klarat av på 40 år, det är en sån otrolig... Härlig känsla. Ni är två fantastiska inspiratörer båda två. Stanna kvar så ska ni få käka.